Hej och varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Jakt i jakt. Idag ska vi snacka lite om värmesikten, eller termisk optik som man kan kalla det också. Vi har fått låna lite grann Pulsar som vi ska snacka lite om idag. Vi har en handspotter, vi har en bino eller en kikare kan man kalla det, och ett sikte. För dig som inte vet eller inte ens kanske har testat eller hållit i en sån här, så fungerar det ungefär så här. Den här sensorn här inne registrerar värmestrålning. Och sen så går det igenom en liten databehandling och här bak så sitter en liten skärm och den visar då temperaturskillnader för ens öga. Och varför vill man se temperaturskillnader för? Jo, för att viltet i bästa fall är då varmare än omgivningen. Det här funkar ju såklart bättre när det är kallt ute än när det är varmt ute av förklarliga skäl. Det här är ju då såklart ett utmärkt verktyg för eftersök men också för jakt på det vilt som är lovligt, i vårt fall då vildsvin. Det börjar snart är det mörkt. Och jag tänker att jag ska ta och smyga ner till foderspridaren och kolla. Där har jag en liten koja, en gammal husvagn som är målad i kammo. Och 40 meter borta för den ungefär står självaste foderspridaren. Den har varit väldigt bra på att locka till sig rådjur sista tiden, men tyvärr inte så mycket vildsvin. Av någon anledning så vill inte vildsvinen gå just precis dit sista tiden. Jag kan inte riktigt förstå varför. Men plötsligt händer det. Framför mig så har jag 3 stycken olika premiumprodukter från Pulsar. Nu snackar vi övre prissegmentet här. Så det här är the shiznits inom termiskt helt enkelt. Här har vi en Thermion 2. Det här är ju då, som vi såklart har räknat ut, ett sikte. Det har inte bara en termisk sensor, det är också en laseravståndsmätare. Och det är inte alla sådana här sikten som har det. Ofta är det så att man får, om man vill avgöra avstånd, så får man hålla på och klicka på lite menyer och visa hur högt djuret är. Så räknar den ut på det sättet. Det är inte speciellt tillförlitligt. Så att vill man ha ett med inbyggt avståndsmätare så ska det vara med laser. Punkt. Ja, den här monterar man då givetvis på vapnet. Den här modellen har 30 mm tub så att den monteras med vanliga ringar och skjuts in på ungefär 5 minuter. Det är liksom, beroende lite på hur van man är vid inskjutning och sådär, men det är inte speciellt krångligt. Det finns ett väldigt ingående kapitel i användarhandboken om hur man skjuter in dem här. Ja, nu är det Megapill Deluxe här. Vi ska fylla på åten och vi ska skjuta in sikten och grejer. Och det är termiskt och det är med ena med det sjunde. Och då är det så här, ska man skjuta in en termiskt, då måste man liksom göra rätt från början. Gör rätt, eller hur? Här har vi en skjuttavla och så har vi en sån här liten värmekudde, sån här rackare som jag ska tejpa fast här. Sen ska jag gå iväg 100 meter och sen ska jag provskjuta. Ja. Jag ska tejpa den här rätt ordentligt, för annars så, om man gör allting rätt, då kommer man ju skjuta hål i den här. Då kommer allt det där varma pulvret att rinna ut. Så man måste tejpa ordentligt här så att det liksom blir något varmt kvar här sen. Nu ska det börja pangas. Och då gör jag så här. Jag börjar med att grovrikta. Då tar jag gamla vanliga siktet. Sätter på. Och så ska jag titta. För det här vet jag är 0 på 100. Det har jag nämligen kontrollerat både flera gånger. Jag är inte så smart som alla ni andra. Så jag måste ju tänka lite extra varje gång jag ska göra en sån grej. Men vi ska nog få till det här till slut ändå, tror jag. Ska vi se. Okej, då ser ni här att siktet skjuter ju. Siktet siktar under. Och som vanligt med de termiska så är det nästan omöjligt att veta hur långt. Det behöver jag egentligen inte veta, utan jag ska ju sätta den nya punkten där skottet träffar. Så om jag skulle skjuta nu, då skulle den ju sitta mitt i den svarta pluppen. Eller den svarta värmen där borta.
Det är alltså där jag ska sätta punkten. I guess. Zoomar vi på lite här. Så. Där. Okej, låt säga att jag har satt ett skott här nu då. Då kommer den träffa där. Det är där jag vill att siktet ska sitta. Alltså ska jag flytta punkten upp dit. Okej. Håller vi in den. Ja, just. Då är det bara att skicka en mäla. Downrange. Ja, lite lågt. Och lite till höger. Men sjukt lite. Men vi flyttar den dit då. Då ska vi se, då fryser vi den här. Så flyttar vi korset. Dit. Så. Ta till. Jag får gå dit och kolla. Ut i regnet. Ut i regnet. Så. Tre centimeter höger. Jag sätter good enough alltså. På 100 meter. Jag kommer inte skjuta någonting på 100 meter med det där siktet ändå. Så att 3 centimeter höger. Det får bli så idag. Okej. Ska vi se här. Right, jag har ju en sån här fotospridare från Nordic Gamekeeper. Går man in i appen så här. Så går man här. Och så kan man den här med senaste, då kan man styra med blåtand. Kopplar upp. Så. Och så kör vi motorn lite. Sprutar lite majs här. Och lyssna. Shh. Hörde ni? Knappt va? Det är så mycket snö ute, man hör inte riktigt. Så nu kan jag komma hit, sätta mig, snöbössan är laddad, allting är klart. Då kan jag spruta majs, för då sitter grisarna ute i skogen bara. Mat, tänker jag på. Och så blir det mat, kommer hit. Det är inskjutet. Ska jag kolla lite på. Det finns ju en hel del olika inställningar. Och det beror ju rätt mycket på situation, väder, temperatur, luftfuktighet. Massa grejer som gör att man kan tweaka bilden rejält för att liksom den ska passa så bra som möjligt. Så nu ska vi kika lite på det. Och det är bra att ha gjort det innan man går ut och jagar. Och det är ganska viktigt att man gör det i siktets tänkta arbetstemperatur. Alltså är det +2 ute, då är det bra om du inte sitter inne i bastun och gör det i 70 grader. Givetvis gör ingen det, men alltså inte ens hemma 21 grader det är bättre att göra det när siktet är akklimatiserat till den temperaturen du ska jobba i sen. För då får du rätt värde. Så, in i menyn igen. Så, det första man kan kika på, det är ju den här. Vilken färgpalett man vill använda. Och då finns det ju, då ser man ju under till här ljuddämparen som är varm, för jag har skjutit en del. Sepia, ja kanske det. Violett, ultramarin. Lite pride-läge där. Röd, svartvit, ja. Alltså jag gillar ju varmvit. Den här tycker jag känns bra. För att alltså något varmt svart. Jo visst, men just i det här läget känns ju varmvit som det smartaste. För att den poppar ju mest, tycker jag. Varmvit. Så, tjong, bestämmer det.
Sen, då har vi ställt in, nu har jag ställt in vad jag tycker är en bra färgpalett. Alltså vitt är varmt. Då kan man gå på den här, ett snabbtryck, då har man den här. Då kan man börja fippla med kontrast, ljusstyrka och sånt där. Och det här är ju rätt viktigt. För det första vill man inte, eller jag vill ju inte ha för mycket ljusstyrka i siktet. För då blir man helt förblindad inför jakten. Så att när man tittar upp så bara ser man inte till jota för att man har tittat det här ljusa siktet. Så att jag vill ligga på en... Här är vi på kontrasten och jobbar då. Här tycker jag det känns bra att ligga någonstans i mitten här. Lite under mitten. 11. Ja, eller över då. Man ser på det. Ja, det beror på vad man tycker att kontrast är. Men jag tycker att här känns bra. 12 säger vi. Bra. Sen har vi den här. Ultra, hög, normal. Ja, hög känns bra. Den tycker jag är rätt. Så. Där. Så, stäng av där. Så. Bra, och stäng av här. Hej, ses ute i skogen. Jag har sett en hel del på kamerorna. Det är strådjur. Men en annan gris då. Det går minst 2 grupper här. En på 4 individer och en på 6 individer. Nu var det ganska länge sedan jag såg den där storgalten. Men han kan ju ha blivit fälld av något annat jaktlag eller hänt något annat med den. Men jag sprungit här i över 3 år har jag sprungit på min mark i alla fall. Nästa bild på bordet har vi den här. Pulsar Merger. Just den här modellen heter LRF XP50. Jag har tvungen att läsa innantill för det är så många olika bokstäver och siffror. Den här är ju en ganska gedigen pjäs att bära omkring på. Och den här anser jag fungerar bäst om man vill inventera vilt eller speja omkring på nätterna. Jag personligen väljer inte en sån här under jakt av en stor anledning. Det är att jag vill spara ett öga för mörkerseendet. För den här gubben har inte så bra mörkerseende längre. Så att, om jag tittar med båda så här och drar ner den, då ser jag ingenting. För det är kolsvart. För mina ögon har vant sig vid en ljusbild här inne. Givetvis kan man ju sänka intensiteten i den här. Men det är ändå så. Så att därför under jakt väljer jag en sån här. Men den ska vi komma tillbaka till alldeles strax. Den här har ju inte bara en termisk sensor utan även en digital, alltså videosensor, vilket gör att bilden i den här blir enormt bra. Alltså man kan typ se skillnad på ko och kviga på 250 meter med den här. Den är sjukt bra för att kolla av stora områden på kort tid och som sagt det är väldigt lätt att identifiera olika viltarter med den här för det är så sjukt hög upplösning just på grund av att den har en kombinerad sensor. Den här har också en laseravståndsmätare i sig. Den här skulle jag använda personligen för viltinventering och läsa av stora arealer på kort tid. Den har möjlighet att läsa av värmesignaler på 1800 meter. Det är ganska kraftfull historia det här med andra ord. Själv har jag använt den här när jag har pyschat vildsvin och även testat den för att se vicken och bäverhyddorna här på min lilla mark som var aktiv. Och mycket riktigt, den här kände av den där lilla värmestrålningen som kom ifrån den aktiva hyddan. Det var rätt coolt. Okej, min lilla jaktmark i Sörmland. Skjuter inte så mycket vilt där varje år, men lite grann. Och nu har markägaren börjat gnälla lite för att bävran håller på och fäller träd som inte han vill ska bli fällda. Så nu är jag on a mission att 1. Hitta bäverbot. 2. Plocka bort några av de här bävrarna så att de inte fäller lika mycket träd. Och då gick jag omkring med den här i skogen för att hitta. Kolla, jag vet ungefär vad bäverhyddan är, men jag har inte aldrig liksom riktigt varit framme vid den. Så jag har den här rackaren. En binokulär värmekikare från Pulsar. Bilden i den här är helt otrolig. Och så tänkte jag så här, men tänk om man kan gå fram till det där bäverhyddan och se om den faktiskt är aktiv med den. Och det kan man.
Den lyser av värme. Alltså inte starkt, för att det är ju en tjock hydda. Det är lerad i pinnar och de bor flera meter in där säkert, de där små rackarna. Men nu så kan ni se ju själva, det lyser svagt värme om den. Det är cirka 2 grader varmt ute och det är nog ganska varmt och gossigt där inne hos bävrarna, tänker jag. Tyvärr så måste jag jaga lite på dem, för de fäller så mycket träd. Här är en rejäl pjäs. Det är näriga små rackar alltså. De har släpat hit en oändlig mängd med pinnar. Lera, löv, näckrosblad. Här ser man ju stigen. Luktar det gott, Aska? Ser man ju små stigar, både ute i vassen och på land. Där har man lallat omkring och letat träd. Det här går inte, så här kan vi inte ha det. Gustav, kom med svampkorgen, jag hittar massa god svamp här. Sist och minst har vi den här Pulsar Axion 2. Den här modellen heter XQ35 Pro. Det här är vad man skulle kunna kalla för en handspotter. Ryms i fickan. Den här har 7 bra batteritid. Jag stänger inte ens av den under hela dagen. Den bara ligger på i fickan. Den här tycker jag funkar väldigt mycket bättre just under jakt. För den kan man ta in upp och ner i fickan hur man vill. Och man bara skannar av snabbt och bara där är en värmesignatur. Och då kan man börja titta mer i den här om man nu känner att det kan vara läge att ta skott på ett vildsvin till exempel. Den här kan ju vara ett sjukt bra första steg om man vill liksom ge sig in i det här termiska djungeln som det är. Den här är väldigt användbar och sjukt bra att ha, anser jag. Det finns lite olika funktioner som man kan ta ur batteriet till exempel här. Och ha fler batterier i fickan om du känner att de ska vara ute i flera dagar med samma produkt. Och samtliga 3 av de här produkterna finns en inspelningsfunktion och stillbildsfunktion, så man kan spara både stillbilder och video som sagt. Jag skulle väl inte riktigt kalla mig för en van jägare med termisk optik. Däremot så använde jag den här rackaren när jag var nere och jagade vildsvin i Skåne för några veckor sedan. Och då hände det här. Jag har även suttit på båten här nere några gånger och väntat på den där Bauta-galten som går här fram och tillbaka, och den har lurat mig nu i 3 år. Så jag har suttit här på min återspridare eller min foderspridare med den här rackaren. Sist jag gjorde det, då kom det ingen gris. Jag tänkte göra ett försök till på den här galten, så grejen är redo. Siktet monterat. Magget är laddat. Jag kan väl villigt erkänna att just åteljakt är inte min favoritjakt. Jag är lite för rastlös av mig och jag tycker att det är fan så mycket roligare att stöta upp dem med hund eller gå och pyscha dem. Nej, jag tror vi skiter i det här. Hörrni, tack för att ni kollade. Skitjakt. Sayonara. Knäck och bräck. Ses i skogen.